Sixten är nu 8 månader gammal och en just nu ganska still kille. Men jag tänkte att vi skulle kolla hur det såg ut när han låg i mammas mage och känna historiens vingslag. Literally. Det är helt vild. Så han är ganska små rörelser. Jo, men... Där. Men du, hör, han håller på och dansar. Oh, shit! Hej vad det går. Han håller på och dansar. Dansar du ibland?